Andreas Johansson, eller är det Sven möjligtvis? Ingen åtgärd. Pachajyan. Nedanför sig har han löpning från Uvesu, men Pachajyan väljer att gå in centralt här igen. Samspelar med Yashari. Pachajyan med vänstern, skjuter mål! Levon Pachajyan 1-0 för FC Linköping City. Ja, Andreas, vi har varnat för det ganska tidigt där att vi är inte... Det var väl lite väntat att han skulle få läget i alla fall och sen att det blir mål. Men närmast tåfjutt i formen som har gått bra genom åren även om de inte är bra för stunden. Vänta på att se här. Här Yashari! Det var precis det jag skulle säga. Det var precis det jag skulle säga. Men det är ju inte Yashari, det är ju Levon Pachajyan. Pachajyan igen för Linköping fram till 2-1. Och Pachajyan... När man gjorde målet av en konstig anledning, även om man inte är bra för dagen, så brukar det sånt lag avgöra matcher. Och vem är det som inte får göra det om honom? Jo, planens gigant. Lyckat hårt, men tvekar en aning. Silva kan lägga den till Barsson. Här du ves upp. Det ska väl vara offside på Pachajyan. Han är onside där, Pachajyan. På bortre stolpen där, kan Gubbetini komma dit. Och så missar ju Terbunia bollen. Pachajyan utmanar Lindahl. Och slår in den central till Jasper Johansson, går upp och läser den. Terbunia ut till höger för Pachajyan. Pachajyan in i central yta med chippen mot bortre stolpen för Yashari. Och då får han inte träff. Pachajyan, är det hans första bolltouch i den andra halvleken. Och då går han in i den här centrala ytan. Samspelar med Terbunia den här gången. Tapper Holter. Kan han komma förbi Uvesu istället här. Krossen mot Pachajyan som kommer att utmana Detterman. Pachajyan med inspelning.